Hej, här kommer världens största sommarkram från Lidköping. Vi är mitt i Diggiloo-turnén och allt går helt fantastiskt. Har du inte varit och sett den redan? Showen alltså, Diggiloo-showen, så har du missat någonting. Så kom så fort du kan, för det är inte många föreställningar kvar. Typ 12. Jag ska försöka att göra lite såna här hälsningar under turnén till dig, så att du kan gå in på hemsidan och kolla hur jag mår. Och nu mår jag förträffligt. Hoppas du gör det med. Nu ska jag gå och äta en minipizza. Hej så länge!